Nixon, tisdag. Jo. Ja. Här nu har de blivit engelska då. Innan var den svensk. Det var ju konstigt. I alla fall, tisdag den 16. Kan det stämma? Ja, absolut. Och klockan är 11:40 och det är denna snart också. Den är lite segare. Det är den faktiskt. Men då har jag laddat batteriet för den. Så att, men det gör man ingenting. Jag är seg ibland, jag med. Jag vaknar. Nej, det ska vara stängd. Så. Jag vaknar. Jag äter lunch. Jag äter tidig lunch. Jag var hungrig. Så. Ja. Jag har lite vatten här. Det får fan inte mig räcka. Jag ska ner om 10 källaren sen. Par minuter över 12. Jag vet inte exakt. Men någonstans där. I alla fall. Jag vaknar. Strax innan 4 som jag brukar. Dör besviken igen. För jag vet ju om att jag kommer inte kunna stiga upp. Klockan 5. Eller där 4:15. Det finns ju inte en möjlighet att jag kommer orka med det. Jag äter rabarbersallad. By the way. Så jag blev jättebesviken på mig själv. Och jag är så här. Och det började med igår att jag kom tidigt i säng. Och det var, jag gjorde mig i ordning 10. Gjorde mig i ordning långsamt. Jag behövde inte stressa. Jag kände liksom bara, klockan är inte 11:30, 11:20. Så liksom, det är lugnt. Så gör man i ordning, lägger mitt huvud på kudden 10:45. Ligger till 11:15. Under den här halvtimmen, jag ligger och fryser. Alltså det är det sjuka. Alltså nej, jag får inte upp värmen. Och jag liksom, jag tänker jag ligger och ryser en liten stund. Och försöker liksom få det ur mig på det sättet. Gick jag inte. Jag tar på mig en sjal-ish på huvudet. Någonting jag ligger. För att det bara ska liksom. Det är som, typ som en mössa som ska värma. Och få värmen där. Hjälper inte det heller. Jag blir knep. Och kollar på klockan då. Och klockan är 10:45. Eller. Nej, men måste vara tidigare. Det måste vara tidigare. För att jag kom ur duschen 10:45. Just det, jag kom ur duschen 10:45 för att jag skulle sätta den här kvarten. För att jag ska sätta upp mitt hår. Och sen ska jag förhörna det innan lägger mig. För att annars kan jag inte somna liksom. Men sitter till 11:20 istället. För 12:30. Så jag ligger, sitter här inne i 10 minuter utöver. Fönar mitt hår och lägger mig ner. Och jag måste ha totaldäckat därefter strax 11:30. Och jag blir fortfarande, jag blir lite besviken på mig själv igen. För jag behöver ju sömnen. För att komma upp på morgonen. Och jag känner lite så, desto tidigare jag lägger mig, desto tidigare vaknar jag. Om jag vaknar 1 eller 2 så vaknar jag piggare vid 5-tiden. 5:15. Nu, de senaste gångerna jag lagt mig där runt vid 12. Har alltid vaknat runt vid 20:03. Mellan 20:03 och 4:15. Och då blir jag lite så. Bara, det är inte en timme kvar. Lite mer än så. Tills jag ska upp och träna. Jag kommer inte upp. Nu är klockan 12. Nej, det kan den inte alls det va? Var det någonting på Instagram? Någon som ska göra live? Men i alla fall så. När jag blir bara så jättebesviken på mig själv på något sätt. Och jag kan ju inte rå för det. Jag kan ju inte göra. Alltså, det är kroppen. Och liksom man får ta det lite chill. Jag är glad över att jag var ledig idag och lite så. Men det var lite trögt att inte komma ner till träningen. Jag tänkte egentligen ta tränaren nu. Men jag är så konstigt trött i huvudet. Och jag brast ju gråt igår bara så där. Från ingenstans kände det som. Och mådde allmänt dåligt på eftermiddagen. Blev bättre när jag tog min nap. När jag steg upp där och så. Men sen tog det inte liksom mer än en halvtimme tills jag var tillbaka till det
tråkiga humöret igen. Ja, nej. Det var inte alls kul. Jag får kolla det sen. Jag har tagit ut kyckling från frysen. Men jag blev... Jo, men den la jag in precis. Gud, det går så... Ibland gör jag saker och ting och går så fort jag relaterar. Min hjärna relaterar inte till att jag har gjort det, liksom. Det är också en av mina handikapp. Att jag gör saker för fort. Så jag ser vad jag gör. Men hjärnan relaterar inte vad jag gör. Så jag kommer inte ihåg att jag har gjort det. Och det är jättejobbigt. Så sen när jag ska gå ner till... när jag är i källaren så måste jag kolla så att kycklingen är i kylen. Annars surnar den. Då kan jag inte äta den till middag. Jag har som sagt att tidigt lunch. Så jag äter nu lite tidig mellanmål tror jag. Eller så tar jag det vid halvt. Jag ska ner. Jag är jätterör idag. Herregud, jag hör ju. Jag skulle bara gå och flika in och säga hej liksom. Men jag ska ner om till tvättstugan nu som sagt. Och sen starta om torkrummet i 3 timmar till. Och sen ska jag ta upp kläderna. Men sen ska jag ha upp... vad ska jag ha upp? Lite tvätt som ska hängas upp. Så ska jag ta mig en dusch och lägga mig ner i sängen en liten stund innan mellanmål. Och hämta tvätt helt enkelt. Och det ska bli så skönt. Jag har inte lagt mig nu. Jag har inte duschat ännu. Så att. Yes. Ja. Alltså detta. Jag kommer inte göra något mer. Det, tisdagar är sjukt tråkiga. Överlag, jag tvättar, jag äter, jag duschar, jag lägger mig igen, jag äter igen och sen är det kväll och så. Alltså liksom, och jag vet inte vad jag ska göra med kycklingen heller, om jag bara ska liksom steka upp den eller om jag ska göra någon kycklingsallad eller, jag vet inte riktigt. Men i alla fall, jag avslutar för jag har inte mer att komma med idag. Alltså... Jag är nog inte helt 100. Jag är nog inte det. Men det blir ju inte bättre utav att jag lägger mig 12 heller. Jag måste ändra den roteringen faktiskt. Och sen nu i efterhand också nu med den här vikarien vi har fått nu. Alltså jag tänker ju tillbaka lite på hur... När vi pratade överlag. Hur hon sa saker och ting. Och lite så. Alltså jag blev faktiskt lite smått irriterad på henne. Jag blev faktiskt. Jag vet inte. Hon är nog inte van vid att med, alltså, hantera. Oss som är handikappade. Hon kan liksom. Jag vet inte. Hon ska ju inte vara gulligull mot oss. Absolut inte. Hon ska ju ta oss som vem som helst så. Men alltså, ja, jag vet. Nej, det var någonting som inte kändes. Det kändes bra att prata med henne. Men när hon pratade med någon annan och man ville hänga med i konversationen i pratet. Då släppte hon liksom inte in. Man fick bara backa tillbaka och hålla käften. Alltså det var verkligen så. Jag försökte. Det var någonstans. De var två personal. De pratade om någonting i rummet. Så det var ju liksom inget. Någonting bara mellan dem två. Vi hörde ju allting. Vi som var där inne. Och liksom. Men ja nej. Så försökte jag komma in i snacket. Men hon släppte liksom inte in. Ingen av dem släppte in. Så då blev jag liksom bara så här, schysst. Här försöker man liksom. Men hon, och sen sa hon någonting. Och jag tilltalade inte för att hon bara sa någonting. Men när hon sa mitt namn, då blev det att jag tilltalade. Och det är inte för att vara taskig. Jag vet inte om jag ska svara om hon pratar till mig eller om hon pratar med någon annan. Då ska jag veta liksom. Ja. Nej. Ja, det är inte lätt. Men man ska gå igenom mycket i sitt liv. Och det är svårt när man har handikapp ibland. Och man blir lätt irriterad, lätt stött. Och... Alltså hon menar ju inget illa så. Men det kommer sen.
det kommer sen. På mig gör det det. Och sen när man då inte riktigt mår helt 100 heller överlag. Så ja. Men det var rätt skönt att gå lite tidigare i år. Det var det faktiskt. Jag hoppas verkligen att jag kommer. Jag ska göra mig i ordning. Alltså jag måste försöka göra mig i ordning 9. Så om jag behöver duscha så duschar jag tidigare. Och ändå liksom kan vara i säng innan 12. Alltså seriöst, om jag nu skulle behöva duscha igen. Det är så sött där. Oh my god. Yes, yes, yes. Nej, nej, nej. Bla, bla, bla. ja. Vi ses imorgon. Ni får ha en bra tisdag. Som vanligt.